också, är det inte också så att ett relativt nytt parti och nya parti måste rekrytera personer som inte har rutin av och det kommer ett och annat pulver in? Men nu har det pågått väldigt länge. Nej, du talar vist, Steffo. Så det är klart att jag har en liten dikt förresten. Steffo och Jenny, värda varenda penny. Bra, Erik. Erik är ung, ska bli kung. Erik, Veronica och Caroline, panelen, den är också fin. Vilket utmärkt slut och lagom tajmat också till att vi ska berätta om så. Tack snälla.